Mitt namn är Lars Nisula och jag har arbetat som präst i Kristinestad. Men vi ska inte prata om det idag, utan vi ska tala om stadens historia, Kristinestad som sjöfartsstad. Och vi börjar från början när staden grundlades. Vad funderar du på? Jag sänder en varm tanke till Reinhold Weckström. Ser du? Det är han som är pappa till det här, konstnären bakom det här verket. Det är väl inte alldeles detaljtroget, men ingen vet ju exakt hur det såg ut på den tiden när Kristinestad grundades. Men det som är intressant tycker jag ändå att här ser vi nu det här vattnet som skilde Kärholmen ifrån fastlandet. Och det här tycker jag att det kan väl motsvarar kanske slutet av 1500, början på 1600-talet. Så Reinhold ligger kanske lite längre fram i tiden. Men han har med de viktigaste sakerna. Det här gläder mig speciellt. Det här Samskolsbergen som vi kallade, men det heter ju egentligen Kasberget. Ja. Och här står den här kasen, vårdkasen. Som senare då här sattes utav en plattform som man byggde upp där. Med räcken runt omkring och där vet jag att folk brukade stå och titta ut över inloppet till stan. För man kunde se fartygen när de kom och gick. Så den är verkligen en hälsning från gamla tider. Jag kan tänka mig att fruarna gärna gick dit och såg. Ja. De såg det sista och de såg det första. Precis. När de väntade att fartygen skulle komma. Ja, just man kunde ju aldrig veta när det var. Men nej. Just så är det. Ibland fick de nog vänta ganska länge, tror jag. Ja, de fick väl gå hem utan att ha sett någonting. Absolut, ja. Ja, här ser vi ju nu kvarnarna och också kyrkan, klockstapeln. Men många av de byggnader vi har idag, de finns ju överhuvudtaget inte på den tiden. Och den där klockstapeln byggdes ju... Den fanns inte på den där första kyrkans tid. Mm. Det var en annan klockstapel. Ja, ja. Ja, det kan jag tänka. Men när kyrkan brann så då räddades klockstapeln. Så att den där klockstapeln är äldre än kyrkan. Jaha, ja. Där i den finns nämligen stigluckan som man kom in till kyrkogården genom. För att den där mitten och trappan på utsidan, det är stigluckan. Just. När det fanns en mur runt hela kyrkogården. Ingen fick liksom komma in utan då portarna var stängda så var det stängt och när det var öppet så var det öppet. Ja, den muren är ju kvar egentligen. Ja, den muren är kvar. Jag kommer ihåg att museiverket var väldigt noggrann först när vi kom hit för att vi tyckte att man borde få ta upp en port liksom för säkerhets skull från andra sidan. Mm, mm. Och det här, då fick vi ett klart och tydligt nej, det får inte vara det. Ni har öppnat redan tillräckligt att det ursprungliga är att man kom in genom klockstapeln. Ja, ja. Nå, ja.
Det gick ju 20 år eller något sånt och så behövde vi renovera där och så fick vi tillåtelse att sätta upp en port bara för att få in varor till kyrkorenoveringen och få bort det var arkeologiska utgrävningar där på gården. Och då sa de, inte behöver ni sätta igen den, ni får ha den kvar. Så bra. Då har jag sett att den finns där. Ja. Den är bra att ha. Jo. Här skulle man behöva göra lite utgrävningar också. I det här som idag är det ju land alltihopa nu som vi ser här. Ja. Mellan Kärholmen och stan. Ja, det har ju blivit utfyllt efterhand. Och landhöjningen har ju naturligtvis gjort väldigt mycket. Kärholmen, den har ju då varit lagringsplats för kära i gamla tider. Ja. Och käran var ju brandfarlig. Och det hörde ju ihop då med skeppsbyggeriet att man kokade bäck och liknande. Och det innebar ju att redan på 1700-talet så tyckte man väldigt illa om det här med att man byggde fartyg in i stan. Ja. Just för att det var så stor brandfara. Så man bestämde sig för att man skulle ta och flytta ut skeppsbyggeriet hit till Kärholmen. Och där blev det ju kvar sen i alla tider. Och vi känner ju det där som Varvsbacken ännu idag. Ja. Kommer du ihåg, du har inte kanske varit här så länge så du minns översvämningarna som var. Nej, det var ju på 60-talet. Nej, på 60-talet har jag nog bara besökt Kristinestad, men inte några översvämningar. Ja, ja. Nej, jag minns ju hur vattnet gick ända fram till det som är dagens sjömagasin. Ja. Där vi har museet. Och man fick ju ha stövlarna på sig när man gick på Strandgatan i det avsnittet. Oj då. Ja. Det var så lågt. Så lågt var det, ja. Och det här avsnittet här nu, det är ju det som sen blir Gårdviken, Gyttjehavet. Och din tomt är väl någonstans bakom det där huset kan jag tänka mig. Ja, ja. Ja. Här finns ju inte de här sjömagasinen ännu. Som ju sen kom till under 1700-talet. Så att man får inte någon riktig uppfattning av hur det egentligen skulle ha sett ut. Det här krympte ju ganska snabbt. Det finns en karta där man har skrivit en lång ramsa som går så här över kartan. Det står ett litet sund som man kan ro igenom. Ja, men här är det inget litet. Här är det minsann inget litet. Här är det stort, nästan seglingsbart. Ja, ja. Ja, så är det. Den här platsen där man inrättade den här stan var nog väldigt väl lämpad för skeppsbyggeri. Speciellt den här holmen. Men också in i stan. För det finns ju en naturlig sluttning ner mot vattnet. Som passar precis för en stapelbädd. Det ska inte vara för brant. Det ska slutta precis lagom så att det här fartyget kan glida ner. Ja. Och jag vet att det har byggts fartyg också på östra sidan. Förmodligen ungefär där torget är utanför EP. Precis, ja. Och jag såg när man grävde för grunden för det här butiken så kom det fram tjocka lager med spån. Ja, väldigt tjocka lager. Det tyder på verksamhet. Ja. Ja, jag kan tro att det har gjorts mycket. För jag kommer ihåg att Varvsviken i gamla varvet, i gamla Karleby, där var det en massa spån. För att när vi lekte som barn så det var fullt med spån i stranden, i gyttjan. Ja. Kärran har ganska stor betydelse när det gäller Kristinestad. Alltså det första kärhovet har ju tydligen funnits vid gamla brandstation. Där har man lagrat kära. Ja. Och man har lagrat kära på Kärholmen. Och sen har man haft ett riktigt kärhov där utanför EP på det torget. Ja, det har jag sett på foton. Ja. Och sen slutligen flyttades ju då ut till det som är vår hamn idag. Där finns ju ännu två magasin kvar. Ja. Men på den här tiden är jag inte riktigt säker på om man hade börjat lagra någon kära här ännu utan... Det kan nog ha varit där vid det här brandtorget som det ibland kallas, då där vid brandstation. Backhustorget? Ja, det heter det också i senare tid. Ja. Ja, naturligtvis har man ju flyttat omkring olika verksamheter med landhöjningen och vart efter att behovet har ändrats. Här har vi
en av Reinholds tavlor. Och den är ju ganska trevlig att se på faktiskt för oss människor som är vana att se Norrfjärden som ett enda hav av sev och vass. Så var det inte på den tiden. För det här är ju Norrfjärden. Han är ganska långt in i Norrfjärden faktiskt. Tornet vi ser är det gamla rådhuset som står på Övre torget framför dagens corner. På backen här uppe står Samskolan idag. Och det är ju intressant att se att man har haft en vedakvarn där också. Här har Reinhold, tror jag, använt fantasin lite. Berget heter Kasberget. Och han har ritat ut en kase här. Alltså en, man kan tända eld på det här. Det är en slags signaleld för att och meddela saker och ting eller för att vägleda fartyg. Sen har vi ju då Norra Kvarnberget med alla kvarnarna. Ja, det finns ju ett Södra Kvarnberg, men det ser vi ju inte. Men på den här tiden så är Norrfjärden väldigt djup. Det var 9 meter djupt ännu på 1840-talet när man började bygga Stadsbron. Och fartygen låg ju ända inne i Norrfjärden. De låg till och med ända borta vid Skutskatan. På andra sidan, på norra sidan av det här Kvarnberget, där gick en vik in där vi har dagens sportplan, ungefär där den här ishockeyrinken är. Där kunde man, där hade man en vattenspegel fortfarande. Men fartygen förtöjde man då, de mindre i alla fall, i le utav Skutskatan, alltså utav det här berget. Sen hade ju grundat upp de med tiden. Intressant är att se magasinen som är ute i vattnet. Det var ju så att stan hade ju ett ganska litet utrymme till förfogande. Så att ganska snabbt upptäckte man att det fanns inte tillräckligt med plats för alla varumagasin som man behövde. Så man började bygga dem ut i vattnet. Och när man hade som flest magasin i vattnet så var det faktiskt fråga om 60-70 stycken. Och det är en ganska enorm mängd. Den här bilden går ungefär till Karlströms tomt, det som sen blev Karlströms tomt småningom. Lite till vänster här så låg en byggstapel, alltså en stapelbädd för byggande av fartyg. Den skulle idag ligga ungefär på bibliotekets gård, eller strax nedanför. Man hade ju byggt fartyg lite var som helst. Hela den här koppen hade ju stränder som passade väldigt bra för skeppsbyggeri. Jag tror i och för sig inte att man har byggt fartyg längre in än den här stapelbädden som var här vid dagens bibliotek. Simon Anders Wendelin, som ju kom senare in i bilden, tycker jag man kan kommentera här också. Han var ju i och för sig född i slutet på 1700-talet. Han lät gräva en kanal från Norrfjärden in på sin gård. Och där hade han ett saltmagasin som för övrigt står här på Lebelska köpmansgården idag. Kalle Sjöblom såg till att det flyttades hit när det skulle rivas. Det magasinet låg då bredvid kanalen så att han kunde alltså lossa salt i pråmar på Norrfjärden, dra in pråmarna in på gården, förtöja den vid saltmagasinet och lämpa in saltet direkt. Det var väldigt rationellt. Den blev ju sen naturligtvis igenfylld, den här lilla kanalen, när bron byggdes. Men på den här tiden, då var det helt öppet. Och då ska man ju komma ihåg att då fick man ju ha en färja. Så man hade ju en färjkarl som bodde på östra sidan. Och den här färjan har jag sett, den ansågs nog vara livsfarlig av somliga. Och det är klart, vi vet ju att det kan blåsa ganska rejält när vi står vid slussen idag och tittar ut. Så det var nog en ganska vådlig färjefart om vädret var dåligt. Det man också ser väldigt tydligt här och som man kunde se ännu i mitten på 1900-talet, det var ju att gårdarna låg nere vid stranden. Så egentligen alla som hade sin gård vid Strandgatan, de hade sin tomtgräns, sin östra tomtgräns nere vid vattnet. Och det var ju väldigt bekvämt. Man kunde dra upp sina båtar direkt på egen gård. Det är ju en väldig skillnad om man jämför med dagens lägen. Det är ju säkert
rör sig om kanske 100-150 meter som har blivit utfyllt och höjt på grund av landhöjningen. Skillnaden är stor. Det vi ser här till vänster, det är fortsättningen av färjefästet. Det ligger här nere ungefär. Det ligger ju idag under eller strax bredvid gamla Café Alma. Det här huset klart från 1700-talet. De här lika så. Rådhuset, det lät man ju riva, ta bort när man börjar bygga ett nytt. Här har vi två vattenmagasin. Och man har en tullbrygga som jag inte riktigt kan säga var den skulle ligga i förhållande till det här. Det kan tänkas att det var här. Men det finns ritningar som visar att den låg lite längre ut. Det var den egentliga enda lastkajen man hade i stan. Så var den här tullbryggan som var så pass lång att man kunde lägga ett fartyg långsides med den. Sen hade man ett tullhus som låg här någonstans. Och i början på 1700-talet då fanns ju inte de här husen. De är ju byggda senare. Då var det ju Hans Berg som hade sitt hus lite längre in här. Och han hade en trädgård som gränsade mot torget. Nu är det nästan så att där vi står så står vi på sportplan, eller hur? Ja, just ja. Just med tanke på tavlan så står vi på sportplanen, just det. Jag måste säga att jag egentligen hade en ganska dålig uppfattning om hur det har sett ut i de här trakterna på västra sidan om Kvarnberget. Ända tills jag egentligen började intressera mig för stans sjöfartshistoria och upptäckte att det kallades Skutskatan, den här norra udden. Ja. Där har man alltså lagt skutorna i lä bakom berget. Och den här bilden avspeglar ju egentligen en ännu äldre tid när de ligger väster om, eller nordväst om Kvarnberget. Och de ligger ju ganska exakt på dagens sportplan, de här skutorna. Vad jag har förstått så var den inte så riktigt djup den där viken. Men i alla fall som du säger en skyddande vik. Ja, jag tror ju, om jag ska vara ärlig så tror jag väl inte att man har haft så där stora fartyg så långt in där. För det var nog för grunt för det. Men själva idén är nog helt riktig och förankrad i det historiska. Ja, den där första kartan som finns av Kristinestad, där finns det en vik. Ja, det gör det. Ja. Inte så djup, men i alla fall bakom i lä. Ja, om man tänker sig att man nu går härifrån rakt söderut. Så på den tiden när jag gick i skola fanns det ett ganska djupt dike som gick på östra sidan om skolgården. Och det brukar vi roa oss med att försöka hoppa över. Det är resterna då av den här viken som har gått väster om båda de här bergen in mot Sibeliusgatan. Av det finns det fortfarande spår. Det kallades för Svinåkers dike. Ja, just det. Och då har ju Svinåkers backen, det är den där höga. Ja. Det går ännu idag en vattenström i en kulvert under marken, rakt under rådhusparken och korsar sen skolgatan och följer det här gamla diket som mynnar ut ungefär bakom det här vänstra segelfartyget. Ja. Och i början på 1700-talet så såg jag att man hade reparerat bron på Kyrkogatan. Ja, över Svinåkers. Över diket, ja, ja. Så att det fanns en liten bro, en vattenström där ännu på den tiden. Ja. Men man ser ju inga spår av det idag egentligen. Men när de grävde upp skolgatan för några år sedan, då kom man ner till den här kulverten. Så att jag fick se den själv faktiskt, den fanns där. Ja, den finns ännu? Den finns ännu idag, ja. Det rinner fortfarande vatten genom det där. Men var det kommer ut i Norrfjärden vet jag inte riktigt, men det är väl någonstans här kan jag tänka mig i förgrunden där vi är. Jag har lagt märke till att det är ganska sumpigt på vårarna. Ja. Att det kanske är... Ja. Men jag har också hört att Svinåkers dike gick nedanför svenska församlingshemmet där i den där lägden. Det kan nog hända att
att diket har gått just i västra kanten av den tomten. Ja. För att det går sen mellan, jag kan ju bara de här gamla namnen, Hyvänens tomt, där Tola Stolt bor. Ja, just ja. Den går ju lite neråt så att säga, österut. Ja. Och där finns det ju en sänka, i det går det här diket. Och... Ja, no, men det passar nog ihop med det hela. Ja, det gör nog det. Ja. Ja, så det är resten av det vi ser här idag. Jag tycker det är ganska intressant. En annan sak som får tankarna att svindla är ju Storängen. Storängen som man pratar mycket om. Ja. Vad jag förstår så är det här början till Storängen. Och i norra änden av den fanns den här Surbrunnen. Ja. Som var en ganska rejäl anläggning med en rotunda och några hus runt omkring. Och det är en gammal sak här i stan. Hur gammal den är vet jag inte riktigt, men på 1840-talet så bestämde man sig för att man skulle ta och rusta upp den. Oj då. Ja. Vad var det för något? No, det var helt enkelt en hälsobrunn enligt tidens sen. Alltså man gick dit och drack detta hälsobringande vatten. Jaha. Ja. Ja. Jag vet nog den här platsen var den här brunnen har stått faktiskt. Jaha, var var det? Om du tänker, du har ju Norra Tullstugan. Ja. Och där bredvid står en pump. Ja. Den är flyttad den där pumpen. Den stod betydligt längre västerut tidigare. Jaha. Vid den plats där surbrunnen var. Jaha. Så att det är resten av Surbrunnen som har blivit flyttad? Ja, jag tror att inte en enda brädbit, men i princip kan man säga Ja, att den fanns. Det är ju lite nog att den där i Rådhusparken har väl också blivit flyttad? Ja, det har den. Den stod mitt på gatan? Ja, det gjorde den. Ja, det stämmer. Jo, så är det. Ja. Det fanns nog vatten i stan förr. Ja. Jag kommer ihåg när jag först flyttade till de här trakterna. Och jag blev väldigt förvånad över att folk gick till brunnarna efter vatten. Mm. Jag var van att det fanns vattenledning i alla städer. Men inte fanns det i Kristinestad. Ja, men nu fast det finns vattenledning idag så finns det de som hämtar sitt kaffevatten ur vissa av de här brunnarna. För det anses vara bättre. Mm. Jo, jag har förstått det. Så gjorde vi också när vi först flyttade hit. Och det kom från Storträsket. Ja, det kan jag förstå. Ja. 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 Nu står vi ungefär rakt ovanför kasen på Kasberget. Tror vi. Vi vet ju inte exakt var den var här på berget. Men den här utsikten som vi har härifrån, den säger ju en hel del om varför den här vårdkasen var där den var och varför man sen byggde en utsiktsplattform här. För här har vi ju fullständigt fri utsikt nu mot söder. Ja. Och innan skogen blev så här hög som den är idag så såg man mycket mer av vattenspeglarna här runt omkring. Och jag förstår mycket väl att de första Kristinestadsborna och långt senare att man brukade gå hit upp och stå här och titta när man väntar hem fartygen som hade varit borta i flera år ibland faktiskt. Det här var nog en idealisk plats för en stad. Ja. Alltså när du ser den här viken och tänker på att här var det ju 9 meter djupt ännu i mitten på 1800-talet. Ja, vad tror du det är idag? Idag är vattendjupet ungefär 1,5-2 meter. I farleden så är det betydligt djupare faktiskt. Men fortfarande i det vi kallar slussen, den här broöppningen, där är det 7 meter djupt. Aj, är det så djupt under bron? Djupt, ja. För den här vattenströmningen från Tjöckån jag har sett gör det på att våren. Det får bort partiklarna där. Ja. Ja. Men då ska man ju också tänka på att då fanns ju ingen bro. Fartygen gick ända in här i Norrfjärden runt Skutskatan som är där bakom kyrkan. Just där ser man, kvarnen. Ja, bakom kvarnen. Ja. Ända där bakom låg de. Och där hade man ju perfekt lä för sydliga vindar. Ja, absolut. För det är sydvindarna här som är verkligen hårda. Ja, det är det. De får fart. Ja.
Och när man byggde den här bron, då tog man ju bort hela Norrfjärden ur det här brukbara sjöområdet. Ja. Så det var bara pråmar som man släpade in här. Men i alla fall då när man grundade stan, så var ju det här avståndet mellan stränderna här betydligt större än vad det är idag. Jag skulle gissa att det måste ha varit minst 400 meter brett här mellan fastlandet och Koppöns strand. Ja. Bron. Ja, var det? Det var Finlands längsta bro. Ja, till och med Nordens längsta stenbro. Ja. Kanske inte längsta bro alltid, men stenbro i alla fall. Ja. Var det så att man högg ner hela Högholmen? Ja, det heter ju det att man gjorde det. Annars fick man inte avverka någonting på Högholmen. Därför att den gav ju led då åt de fartyg som låg på redden här. Ja. Och man får ju inte glömma att man hade ju ingen hamn egentligen, inga kajer. Man hade bara bryggor. Och bryggorna stack ju ut då. Från gårdarna. Från gårdarna, så man kunde möjligen lägga ett fartyg vid bryggans ände med ankaren ut i för och akter. Men för det mesta så la man sig för ankar här på fjärden. Och så lastade man ifrån pråmar. Lastade eller lossade från pråmar. Ursprungligen så hade man ju en färja då som gick här där bron går ungefär. Faktum är ju att färjefästena är kvar ännu idag. Ja, vad är färjefästen? Ja, man kan se där nu på östra sidan där det finns några trän just till höger om bron. Ja. Där sticker det ut en kaj. En liten kant. Ja, där. Exakt. Ja. En fyrkant. Det är det östra färjefästet. Ja. Och det västra ligger inbäddat under Café Alma, eller Ljungman som det numera kallas. Ja. Det var ganska bra med den här förbindelsen, för man kunde kontrollera folkflödet här. Absolut, när det var epidemier och liknande så kunde man helt enkelt hindra folk som man misstänkte var smittade att komma över hit till stan. Mm. Ett sätt till att bevara staden. Ja, det var nog det utan vidare. Känner du till när den här gamla begravningsplatsen kom till som vi ser här? Jag tror att det var 1852. Aj, det var så pass sent. Ja. Ja. Ja, då vet jag att kapellet är väl byggt ungefär då. Ja, det är gammalt kapell det också. Det vill säga... Och då kallar man det för nya begravningsplatsen. Så på de äldsta böckerna så står det nya begravningsplatsen. Ja, för den ursprungliga var runt kyrkan. Ja, precis. Den finns ju kvar ännu. Ja. Här ser vi också lite ut av Tjöckåns mynning. Ja. Och det partiet till höger om vattenspegeln där. Ja. Det var Tjöckbys lastageplats. Ja. Och där hade de också ett bolverk där de krängde fartygen. Aj, för Tjöckborna egna fartyg. Vet du, där finns det också sådana här ringar. Ja, det gör det. Ja. Ja. Det är svårt att säga varifrån de där ringarna kommer. Men jag tror att de hör ihop med det där bolverket. För man måste ha fäste när man kränger ner båtarna. Ja. Ja, det kan hända det. Det var det. Ja. Då måste det ha funnits där också på det där. Ja, fast det kan ju vara en fördöjning också som du sa faktiskt. Ja. Och Tjöckborna hade också en stapelplats så att de kunde bygga fartyg här nere. Det var Tjöckbornas lastningsplats där vid gamla gravgården. Ända till våra dagar hade stått en sten där och folk har trott att det har varit en gravsten. Ja. Men det har stått att det är deras lastningsplats. Det är märke för lastningsplatsen. Nu är den där stenen mot gravgårdsmuren snett där lagt. Det är en mycket värdefull sten som borde bevaras. Men finns det någon inskription på den också? Eller? Det har jag inte sett, men man kanske skulle kunna se det om man sätter, att man kan sätta vetemjöl på det och så faller det ner i. Ja, det är en viktig sten, det håller jag gärna med om. Ja, det är sjöfart det handlar om, inte... inte. Och det är riktigt, Sen om man går från begravningsplatsen då längre söderut så finns det ju en äng idag. Och den sitter ju då ihop med det här området som bensinstationen är på. Det var en upplagringsplats för virke, timmer. Och där lossade man ofta, eller lastade bredare i pråmar som sen drogs ut genom slussen. Ja, och vi talade ju om slussen tidigare. Ja.
Jag vet inte varför man kallar den slussen, för någon egentlig sluss hade ju inte varit. Nej. Men den här själva broöppningen har ju haft en annan utformning än vad det har idag. Den har varit höjd. Gamla foton, ja. Ja, men om den har gått att öppna det vet jag inte. Jag tror inte det. Jag kan inte säga det. Ja. Sen det vi ser då rakt framför oss till höger om bron, det är ju det här området utanför den här matbutiken. Ja. Där har ju Kärrhovet legat då i lite senare tid. Och slutligen flyttades det ut till den nuvarande kajen eller hamnen som vi kallar det här ute. Ja. När man flyttade Kärrhovet så blev ju den egentliga kajen kvar. Och kajen var ju mycket gammal. Den använde man sen som stomme i den här ångbåtsbryggan. För där kom ju sen den här ångbåtsfartyget. Just precis, det har jag sett också på bilder. Ja. Den hamnade ju där. Ja. Det där området är enormt utfyllt. Faktum är att under gräsmattan framför hotellet, där finns den gamla Kärrhovsbryggan. Vad man kan se är bryggkistorna ifrån den när man går ner till kanten och tittar. Jaha. Vi får hoppas att det håller, att inte alltihopa rasar ner småningom. Sen hade det då varit ett enda upplag för timmer och virke hela vägen, ända långt bort dit. Den här udden man ser där, den har ju ganska många namn. Senaste namnet är väl Snellmans udde. Jaha. Och det beror ju på att kapten Snellman hade sin sommarvilla där. Ja. Men den kallas också för Råmarksskattan, eller Romarskattan som heter på dialekt. För den här råmarken, det måste väl ha varit köksråmark som har gått ända dit. Antagligen, ut. Ja. Som har sträckt sig här. Att det var kök på den där sidan. Ja. Och det har också funnits någon gång i tiden ett litet skeppsvarv, alltså en byggnadsplats där vid viken. Romarskviken. Just det, Ja, här har vi Olaf Magnus karta marina som han ritade under den tid när han bodde i Italien. Och den är ju ganska fantastisk. Den innehåller mycket som vi skrattar åt idag, men på den tiden visste man inte egentligen vad det fanns för odjur i haven. Så den här kartan kryllar av märkliga sjödjur. Men det som gör att vi tittar på den överhuvudtaget, det är ju då det här med skeppsbyggeriet i Finland. Och det här är ju då innan Kristinestad är grundlagt. Men den här traditionen att bygga fartyg,
Den är ju mycket gammal och här finns då ett fartyg utritat alldeles in vid Närpes som symboliserar skeppsbyggeriet i de här trakterna. Och han har ju också skrivit om det här i sin bok Historia om de nordiska folken, där han faktiskt säger att det är nästan så jag drar mig för att upprepa det, men att han tycker att finnarna här bygger bättre fartyg än venetianerna. Oho. Ja, faktiskt så står det. Men det får vi nog ta med en nypa salt. Men imponerad var han. Men jag tror ju att den här kartan egentligen visar att kyrkans makt i Norden har ändrats. För det bygger på de kyrkor som fanns. Mm. Och kyrkan var den liksom centrala punkten på orten. Så att det fanns inte så mycket kyrkor i Finland ännu på den där tiden. Men de som fanns finns med här och det var stora församlingar. Han var ju en kyrkans man, så det är väl klart. Ja, och det var ju den här reformationen och det som skedde med Gustav Vasas övertagande av allting som kyrkan hade egentligen. Mm. Han bröt kyrkans makt. Ja, det gjorde han. Trodde han. Men lyckades inte. Annars har jag inte stått här idag. Ja. En annan sak som är intressant är ju det här, tycker jag. Här kommunicerar man alltså. Man kör över isen vid Kvarken. Ja. Precis som vi gör idag. Det man också ska tänka på när man ser det här är ju att det fanns ju inte mycket till vägar på den här tiden. Så kommunikationen skedde ju över vatten. Absolut. Och på vintern över isen. Så havet isolerade inte, det förenade på den tiden. Men proportionerna har ändrat sedan den här tiden ganska mycket. Jo. Jo. Och sättet att se på land och hav. Om man ser här lägre ner så Åland sitter ju ihop med Åbo ungefär. Jo, jo. Ja, man visste ju på den här tiden inte exakt hur det såg ut. Jag har sett såna här kartor som till och med lite senare än den här. Där man har placerat Närpes här på svenska sidan som en ö. Mm-hmm. Ja, ganska märkligt. Ja, nu är vi hemma hos Kasper Lebell. Mycket intressant, ja. Verkligen. Vad kan du berätta om honom? Ja, man kan inte mer än jag vet att Anders Fries var gift med en av döttrarna. Mm. Och Anders Fries ligger under altaret i gamla kyrkan. Ja, han är en intressant man nog. Men historien börjar ju långt innan Kasper Lebell. Om vi går tillbaka nu till början av 1700-talet och funderar lite på hur det såg ut här i stan och vad man levde på, hur det var med skeppsbyggeriet och sjöfarten. Så min tanke är nog att nu var det ganska stillsamt och en väldigt enkel stad, det här med rätt så små hus, omålade, ja. Rättare sagt. Ja. Men grått är vackert också. Ja. Grått är väldigt vackert. De här gårdarna låg ju nere vid vattnet. Så jag skulle tro att vi har haft stranden någonstans här nedanför Lebelska, ganska nära. Jag tror att stranden gick alldeles här vid Strandgatan. Ja. För att jag har läst om de här tomterna som är lite söderut där, att det, där fanns inga hus, eller egentligen här tror jag det kan ha funnits hus på andra sidan redan. Mm, mm. Men i följande kvarter fanns det inga hus, där var det stranden till Strandgatan. Mm, mm. Magasinen stod där ute i vattnet. Det kan nog tänkas, ja. Ja, det var mycket verksamhet här vid stränderna och också på isen på vintrarna. Jag har förstått det att man jobbade mycket ute på isen. Ja. Man reparerade saker och ting, man
tömde ut aska och det såg nog ganska grisigt ut egentligen på vintrarna. Fartygen låg ju då fastfrusna i isarna och en stor del av dem låg nog, skulle jag säga, norr om Dagens Bro, som ju inte fanns på den tiden. Nej. På 1600-talet var ju farvattnet mycket annorlunda än vad det är idag. Ja, ja, det var det verkligen. Ja. Inget fartyg kan vara på norra sidan. Nej, jag tror att rörelsen här i stan var väl ganska obetydlig egentligen. Det här stora nordiska kriget, det måste ju ha hämmat handeln väldigt absolut, mycket. Absolut, absolut. Och de fick ju inte segla vart som helst. Det var ju så bra att när stan fick sina privilegier, då fick man ju, som vi har nämnt i ett tidigare kapitel här, då fick man ju segla till Stockholm, till Tyskland och till Livland. Men det upphävdes senare, för det var en större seglationsrätt än vad de andra städerna här hade här. Mm. Så det blev ju ett visst rabalder om det där och det hela hamnade ju i Stockholm och kungen själv tog sig an det här, för det blev bråk om att en av de här skepparna hade skeppat en last till, jag tror det var Lübeck. Och kungen gjorde då den tolkningen att fast nu drottning Kristina hade sagt att man fick segla med tre varor till de här tre ställena, så han tolkade som så att det var egentligen bara tre kärl, alltså tunnor och kärl som man tillverkade, som man hade den här seglationsrätten för. Mm-hmm. Så det var ett ganska stort dråpslag för den här stan. Sen kom ju förstås stora ofreden. Och då stannade ju allting av. Ganska lång tid. Ja, ja. 1714. 1714 till 22 ungefär. Ja, var det ett elände, ja. Och fattigt och utplundrat. Ja. Hela stan blev ju utrymd här. Ja, men här fanns nog pigor och drängar som blev kvar. Jo, det är faktiskt ja, det. Ja, ja. Ja, det har jag läst. Ja. Men när de kom, husfolket så att säga, tillbaka, så fanns ju ingenting kvar egentligen. De for ju till Sverige, tog sina båtar och stack iväg. Ja. Och många kom ju inte tillbaka. Nej. Man grävde ju ner då sina värdeföremål på sådana ställen där man trodde att man skulle hitta dem när man kom tillbaka. Men många kom ju inte tillbaka, så de här små skatterna. Är nedgrävna fortfarande? Ja, en hel del av dem, ja. Skulle jag gissa, ligger nog i marken ännu. Det har ju hittats vid ett par tillfällen nog sådana här. Här i trakten? Myntgömmor, ja, här i stan, flera stycken. Men det måste nog ha varit en ganska hård tid. De stal och förde bort allting. De tog ju till och med dörrar ifrån husen. Spjäll ifrån kakelugnarna. Det är klart, det var värdefullt. För att med sig till Ryssland. De tog ju alla fönster ur kyrkan till exempel. Ja. Hade de inte kyrkan som stall? De hade den som stall, ja, så att de kanske tog den först när de for härifrån. Ja, just det. Men de tog ju kyrkklockorna. Ja, det också. Och bara att ta ner kyrklockorna ifrån stapeln var ju ett stort arbete. Ja, ja. Ja, ja, det måste nog ha sett väldigt ödsligt ut. Ja. Enkelt och torftigt var det väl innan, men då var det riktigt bedrövligt. Mm. Men det repar ju sig sen småningom. Och jag tycker att det är rätt så anmärkningsvärt om man tittar på de här bergarna som jag väl har kommit till, måste ha varit de mest framgångsrika på den tiden, men ingalunda de enda som idkade handel och sjöfart. Men det finns ju en berättelse om Matsberg. Ja. När Sverige hade kapitulerat, det var väl 1742, då var ju Östgöta kavalleri kvar i Finland. Mm. Och de måste ju ta sig tillbaka till Sverige. Och de delades ju upp då på olika sätt. Ryssarna tyckte att de kunde väl rida runt och ta norra vägen, men man valde ju nog då att försöka få fartygslägenheter över. Och då var det Mats Berg som hade ett fartyg som hette Fågel Fenix. Mm. Han tog ombord
48 soldater och deras stalldrängar, 8 stycken. Och det här var ganska sent på året, troligen i oktober månad. Och de seglade iväg för att ta sig till Stockholm. Men de kom aldrig fram. 1743 så kom några fiskare till, eller egentligen var de ute för att jaga säl, till ett ytterskär i Ålands skärgård. Det hette Sälgrund faktiskt. Och när man gick ut på de här klipporna, det var mycket sådana släta berghällar i det här området, så hittade man fartygsspillror och ilandspolade kroppar och även kroppar som var längre upp på berget. Rester av fartyget, kistor, kläder, vapen, allt möjligt fanns där. De samlade ihop det här då och tog det med sig till fasta Åland. Och ryssarna hade ju besatt Åland då. Mm-hmm. Så att de konfiskerade ju allt det här. Så att de fick ju inte behålla någonting av det. Och det rättvisaste hade väl varit att det skulle ha, man skulle se till att det kom hem till de anhöriga till de här omkomna. Men så blev det inte. Så man samlade ihop de döda i alla fall och tog av de kläderna och så gjorde man en gravkummel som fanns kvar väldigt länge, men det följer sönder mer och mer. Idag är det återuppbyggt och lite större. Mm. Det ser nästan ut som ett litet monument över det här. Så det var en väldigt tragisk händelse. Han hade ju många söner. Hansberg? Nej, Matsberg. Matsberg. Hansberg var en av hans söner. Jaha. Och, ja, och han började ju ganska tidigt på sin handelsmannabana. Och skaffade ju sig en särskild nisch. Han blev en slags skeppsmäklare kan man säga. Mm. Han for runt i Sverige och skulle jag tro i södra Finland också. Tog upp beställningar på fartyg. Sen for han hem hit till Österbotten. Förhandlade med skeppsbyggarna. Och han hade ju då förstås sagt när han tog upp en beställning i Sverige. Till exempel att okej, jag kan låta bygga ett fartyg åt er för si och så många riksdaler. Mm. Så han hade en fast summa. Ja. Sen for han hit. Och akkorderade. Mm. Och här kunde han naturligtvis då bygga det här fartyget för en mycket lägre kostnad än vad han hade fått där. Han blev oerhört förmögen. Han var en av de absolut mest förmögna i Österbotten. Och han var ju en väldigt sympatisk man på olika sätt. Du har väl studerat det här lite grann då med Hansberg. Ja, jag vet lite om honom. Jag har läst lite, men inte så mycket. Ja, men visst var han måste ha varit ganska religiös om man får använda det uttrycket. Ja, alltså på den här tiden var ju alla religiösa. Jo. Det var kyrkotvång. Mer eller mindre, ja. Okej. Okay. Alla måste gå i kyrkan, det var ju, man blev ju bötfälld om man inte gick i kyrkan. Var det så illa? Ja. Och de straff som mättes ut också i Kristinestad var ju nog man skulle stå innanför kyrkdörren. Ja, i några veckor. Man fick inte ens sitta i kyrkan om man hade gjort någonting som var ofördelaktigt. Ja, jag har förstått att han månade om kyrkan. Visst har han ju skänkt vissa saker till kyrkan finns kvar idag. Hansberg var kyrkvärd i kyrkan. Och det betyder att Hansberg satt framme i kyrkan och så att säga ledde gudstjänsten. Och nu ska vi komma ihåg att vi är i gamla kyrkan. Ja. Och vad är det som han har skänkt hit i kyrkan? Hansberg har varit med om att anskaffa till kyrkan föremål. Eftersom under stora ofreden så försvann det mesta. Det fördes till Sverige och försvinnades. Ja. Så han var med i många år. Och det står på altarljusstaken att hans hustru har skänkt den. Den här femarmade stora ljusstaken, ja.
Men Hans Berg har sitt namn på en takkrona. Jag tror den är från 1722. Som hänger nu i östra armen i Nya kyrkan. Just det. Och har varit med också. Och man samlar ju in medel till takkronor eftersom det inte fanns. Så det står då vilka. Det står ju på kronorna. Man måste gå dit och se. Mm. Mm. Jag kommer inte ihåg. Men det är ju det är kronor med flera pipor. Ja, jag tror att den där Hans Berg har haft 24 pipor. Som det heter. Ja, jag har förstått att han var ju väldigt frikostig när det gällde att hjälpa folk som hade hamnat i svåra situationer. Han lånade ut pengar och lånade ut mycket pengar. Ja, han kallades ju Rika Bergen. Ja, han gjorde det, ja. Och vad jag förstod så tog han ingen ränta. Ja, men det skulle en kristen inte göra, det står det i Bibeln. Så, det var nästan som islam på den tiden. Ja, alltså det var ju, man var ju mycket strängare än vad vi är idag. Ja. Och prästerna hade väldigt stor makt. Ja. Även om Gustav Vasa liksom försökte få bort makten från dem, men den blev nog kvar. Den fanns kvar på den här tiden. Ja. Jag har förstått att han efterskänkte också en hel del av de här lånen. Ja, det måste ha varit väldigt annorlunda faktiskt. För oss idag är det ju nästan ofattbart att man kan vara så rik. Så att man lånar ut pengar och säkerligen utan att kräva säkerheter och sånt här. Och sen bara efterskänka lånen. Det var ju vanligt att man lånade ut pengar för man hade så mycket. De som hade mycket alltså. Och det var ju en kristen plikt att hjälpa de fattiga. Och jag tror att man har gjort det ända in på, långt in på 1800-talet och ännu in på 1900-talet. Ja, man ska ju inte glömma att det fanns ju inga banker på den här tiden så man hade ju sina pengar hemma. Ja, och så fanns det inget socialväsende utan det var de rika som skulle utföra sin diakonitjänst på det sättet. Ja, och fattigkassorna är ju senare företeelse. De kom nog ganska sent, ja. Hans Berg var nog faktiskt en ganska fantastisk människa. Jag har någon gång sett hans bouppteckning och han hade en betydande förmögenhet. När han dog hade han två fartyg på underbyggnad och ett par stycken som var färdiga för leverans om jag inte minns fel. Och det representerar ju väldigt mycket pengar bara det. Absolut, ja. Ja, så han var nog utan tvekan den rikaste människan här i stan. Mm. Bodde vid torget. Så redarna bodde vid torget på den tiden? Ja, sjöfolket, eller de som hade med sjön att göra, bodde ju gärna nära stränderna, men handelsmännen runt torget. Ja. Men det jag tycker är lite anmärkningsvärt med hans hus var att det var inte vid torgets norra kant, utan det var indraget och låg innanför. Så närmast torget hade han sin trädgård, kryddträdgård som det kallas. Det finns ju en karta som visar hur det där såg ut. Jo, alltså, vi pratade ju om Stora ofreden och Lilla ofreden. Man hade ju ett antal år på sig däremellan att få saker och ting på rätt köl. Man får ju komma ihåg att ryssarna förstörde ju alla fartyg då under Stora ofreden. Så att man fick ju börja från noll egentligen. Men tror du inte att de seglade över så de hade några fartyg med sig fått? Säkert hade ju, de flydde ju. Ja. Men det låg ju fartyg kvar här som de brände upp helt enkelt. Precis, ja. Ja. Skeppsbyggeriet kom ju naturligtvis att blomstra. Jag kan ju tänka mig att Hans Berg nog placerade en hel del fartygsbyggen här i stan. Ja. Och inte bara på landsbygden. Och sjöfarten kom ju småningom igång under de här åren då under Lilla ofreden som ju kallades för husaråren. Ja. Så fanns det ju då ungefär 80 kosacker eller husarer här i stan. Och det var en rätt så stor börda för stan det där. Och de var nog ganska glada när de småningom blev av med dem. Egentligen är det så när man ser på den här tiden att när man passerar 1750 då
börjar ju sjöfarten och även skeppsbyggeriet att få en betydligt större inverkan här i stan. Många får arbete. Varvet flyttas från strandgårdarna. Alltså man har ju inte haft ett skeppsvarv egentligen här, utan det är som vi har sagt tidigare, det fanns två byggnadsplatser ändå vid biblioteksgården, dagens biblioteksgård, och den andra i kanten utav din tomt, ja. Ja. Det där var ju ganska farligt, för när man byggde fartyg så måste man ju ha rinnande bäck, flytande bäck, och så att man hade ju eld igång hela tiden. Mm. Och man blev ju rädd att den här elden skulle ta hela stan, så att det togs beslut på 1770-talet att flytta skeppsvarvet till Tjärholmen. Ser du, det var upplysningstiden. Ja, just det. Det kunde ha blivit verkligt upplyst om stan hade tagit eld. Ja, ja, man flyttade ju också gravsättningen från kyrkan, under de som låg under kyrkan. Ja, man flyttade bort, man slutade med att begrava under kyrkan. Det var väl för att det började lukta jäkligt illa. Det hade det luktat redan i 100 år, vet du. Ja, ja, det är också, tycker jag, av intresse att när man flyttar varvet dit till Tjärholmen så finns det redan en stapelbädd där. Och att holmen kallades Tjärholmen, så visar ju att där har man ju lagrat tjäran. Ja. Men det visar ju också, tycker jag, att man måste ha kötttransporter också vintertid. För det var ju en ö det här. Ja. Så att antagligen har man kommit över isen. 1783 så grundar man ett skeppsvarv. Ett aktiebolag kan man ju nästan kalla det, för man hade då namngivit alla delägare. Och där var ju naturligtvis borgmästaren med och alla viktiga personer i stan, alla med någon förmögenhet, handelsmän. Ja. Och det här varvet hade en ganska stor verksamhet. Tre stapelbäddar hade man från början. Och man byggde ju en sån här bäckpanna där också. Och lite förvaringsutrymmen, hus. Hit till stan kom ju en man som hette Salomon Wilhelm Fremdeling. Ja, just det. Ja. Ja. Och han kom att bli den som styrde och ställde i det här varvet. Och bland hans efterlämnade papper så fanns också den här varvsboken. Mm. En bok som täcker varenda fartyg som är byggt på det här skeppsvarvet mellan 1783 och 1840. Och den har ni på Sjöfartsmuseet? Nej, den försvann. Den försvann. Nu har den dykt upp. Har den dykt upp? Nu har den dykt upp. För plötsligt så finns den på Åbo Akademi, i Åbo Akademis Sjöfartsmuseum. Ja, nu är vi i Åbo, vid Forum Marinum. Nere på Wärtsiläs eller Kreton Vulkans gamla varvsområde. Här har man ju skapat nu en helhet av olika museala, marina museala delar. Här finns ju båtar och motorer, ankaren och lite vad som helst. Här har vi nu till exempel Göran Schildts Daphne, finns i den här restaurangen. Och här har vi ju Suomen Joutsen, som man ju tydligt ser. Och Bores gamla fina båt, två skorstenar, som numera är hotell. Men vi är ju egentligen här för att besöka arkivet som finns i samband med Forum Marinum. Och det är ju Åbo Akademis sjöhistoriska institution som har ett väldigt fint arkiv. Och dit är jag på väg nu för att se vad vi hittar av Kristinestad. I arkivet hos Sjöhistoriska institutionen vid Åbo Akademi. Och det är här det finns väldigt många intressanta dokument från hela Finland egentligen, och en hel del utländskt också. Men det finns ganska mycket som har med Kristinestad att göra, för de har ett stort antal företagsarkiv.
Och det finns några som är speciellt intressanta. Men egentligen är vi här framförallt för en sak, och det är den försvunna varvsmatrikeln som avser Kristinestads skeppsvarv. Jag tycker för min del att den är väldigt central i stans historia. För den upptar hela den tid som det här varvet var kommersiellt och sen också fortsättningen. Varvet grundades, om inte jag minns fel, 1783. Och sen så fortsatte man att bygga fartyg ända till 1840 i det här varvsbolagets namn. Men 1840 så sålde intressenterna varvet till staden Kristinestad. Och i fortsättningen fick man då hyra mark på varvet för varje fartygsbygge av staden. Och man betalade då en viss summa per läst. Men nu är det en bok det handlar om. Och det är som sagt just denna varvsmatrikel. Den har jag sökt sedan 1970-talet. Och jag fick upp spåret på den i en bok som egentligen var en årsbok. Statens sjöhistoriska museums årsbok år 1947. Där hade professor Gabriel Nikander, som alltså var professor förmodligen vid Åbo Akademi, han hade fått i uppdrag att skriva om de finska varven, eller rättare sagt om varven på den finska sidan av Bottenhavet. Och det gjorde att han också tog sig till Kristinestad. Och där fick han då låna en bok, just den här boken. Och han tog det, han lånat den under kriget. Boken fanns då i en kista som ägdes av Håkan Olin. Men Håkan Olin for ut i kriget, lämnade kistan till Kalle Lebell på Lebells museum, och eller Lebellska köpmansgården. Och han sa till Kalle att om jag inte kommer tillbaka får du behålla kistan. Men han kom tillbaka och kistan var borta. För den hade då lånats ut till Alvar Utter, som skrev förmodligen sin progradoavhandling på det här. Han har i alla fall skrivit en hel del om innehållet, eller utgående från innehållet i den här kistan. När Gabriel Nikander kom till Kristinestad så hänvisades han då till Alvar. Och där fick han då låna den här boken, och sen försvann den. Och jag har ju sökt efter den här på alla sätt i alla år. Jag har skrivit brev till Gabriel Nikanders dotter, flera stycken, och även till sonen i det äktenskapet, och likaså också frågat landsarkivet här i Åbo. Ingenstans fanns boken, den fanns inte. Men jag hörde då ungefär, det måste vara i slutet på 70-talet, att i landsarkivet i Åbo så stod det en låda i en korridor, och på den lådan stod det Gabriel Nikanders stulna dokument. Och det ska man ju ta med en nypa salt, för att det var ju lite ironi eller skämt från arkivpersonalens sida. Det som hade hänt var ju det som brukar hända med forskare. Man lånar dokument från höger och vänster, och sen när man dör så har man kanske inte hunnit lämna tillbaka alla de här. Och det måste vara det öde som har drabbat den här boken. Så den först, jag antar att den fanns i den här lådan. Och hade blivit insorterad och bortglömd. Jag tyckte det här var väldigt sorgligt, för det har ju byggts mycket fartyg, många fartyg på varvet. Och vi kan inte vara helt säkra på att det har gått att spåra alla de här fartygen bara genom det arkivjobb som jag har gjort på annat sätt. Men här fanns ju ändå en möjlighet att hitta alltihopa. Så en vacker dag för några år sedan, alltså på 2000-talet, så får jag ett samtal från Sjöhistoriska institutionen där vi nu befinner oss. Där Kasper Westerlund berättar att det finns en sån här bok som de nyligen har fått hit. Och vad jag förstod så fick de den från Åbo Akademi. Och idag är vi här för att titta på den här boken. Och jag måste säga att jag tycker att det är minst sagt väldigt intressant och spännande. Så nu ska vi ta och titta närmare i boken. Då ska vi se vad vi kan hitta här i den här matriken. När man hanterar så här gamla handlingar så får man ju inte ta i med bara händerna, för att då lämnar man ju fukt och fett på papperna. Och när sen
några hundra eller tusental har bläddrat i dem, så är de alldeles förstörda. Men här har vi nu då varvsmatrikeln. Huvudbok för skeppsvarvet i Kristinestad. Jag tycker det är intressant när man slår upp första sidan här, så står det räkning stora skeppsvarvet i Kristinestad. Och det visar ju att nu har stadsborna fått plats att bygga många fartyg bredvid varandra. Tidigare byggde man ju mera på stapelplatser in i stan. Men nu är man på Varvsbacken, eller Kärholmen som det kallades. Och det är någonting helt annat. Här kan vi nu se vilka personer som ägde del, som beställde fartyg och blev delägare. Man kan se vad de har betalat in i olika rater för de här skeppsbyggena. Och det här går alltså från 1783. 1786 är den första, och det går fram till 1840. Här finns också någonstans bland de här handlingarna en förteckning över vilka som var delägare i varvet. Och vi ska ta och se om vi hittar den förteckningen. Den borde vara här. Ja, här har jag nu hittat då urkunden nummer 1. Det här är tydligen det första dokumentet som skrevs om det här skeppsvarvet. Kungliga Majestät och Riksens kommerskollegie resolution upp på grundandet i Kristinestad och så vidare. Här har vi namnen på alla de som var delägare, och här finns ju då namn som vi inte alls är främmande för, som till exempel vi rådmannen och vice borgmästaren Kasper Lebell, Johan Parman, Johan Lebell, Johan Hanelius, Erik Holmström, Johan Vitander, Petter Ekström, Anders Lövgren, Erik Åkervall och Henrik Åkervall och så vidare. Det här är det absolut första dokumentet, och ni ser ju att det har ju en väldigt officiell prägel. Här har vi ju ett sigill som har tyvärr fallit bort. Sen finns här nu då genomgående många dokument som förmodligen kanske inte i detalj beskriver alla de här byggena som man har gjort på varvet. Men för den som någon gång har tid och kunnande, för det är inte helt lätt att läsa den här texten. För den som har tid och kunnande att gå igenom det här, så kommer det att vara väldigt givande. Här har vi en karta över Medelhavet daterad 1716. Och det här är då den tid när barbareskstaterna sysslade med sjöröveri här nere. Man kapade helt enkelt ett handelsfartyg, förde in det till exempel till Alger, och sen så krävde man en lösensumma för att släppa fartyget, men framförallt för att släppa besättningen. Och det där blev ju ett väldigt bekymmer för det svenska riket, till vilket ju Finland hörde då på den tiden. Så att man kunde då tillskansa sig ett slags fribrev här nerifrån de här, jag håller på att säga, skurkstaterna, som då skulle garantera att de inte kapade fartyg från det landet. Sverige hade ju alltså ett sånt avtal, men inte desto mindre så hände det ändå att de kapades. Och vid den här tiden så var det ju ganska svårt för våra fartyg att komma ut på såna här resor, för att det fanns ju då bestämmelser som reglerade vilka som fick segla ut på de stora haven och ner hit till Medelhavet. För att undgå det här kaperiet så brukade man försöka lura piraterna genom att måla kanonportar på fartygen. Men faktum är att redan på 1790-talet så var de flesta av Kristinestads fartyg bestyckade och hade mellan 2 och 4 kanoner. Det var ganska små kanoner, 2, 3 och 4 punds kanoner. Vad de där nu användes till, det är ju svårt att säga. Man använde dem mycket för signalering, men de skulle nog också teoretiskt sett gå att använda om man blev anfallna.
Men det gjorde ju hela det här kaperiet här nere, medförde ju en speciell dekorationstyp på våra fartyg. Man började måla falska kanonportar på båtarna. Och det gjorde man även efter det att de här barbareskstaterna hade besegrats. Vad är amerikanerna och fransmännen? Och jag vet att amerikanerna seglade ju helt enkelt in i Alger och sköt sönder det mesta och lyckades ju då få det hela att lugna ner sig. Men kanonportarna, portmålningen som det kallades, fick ju följa med, så att ännu i början av 1900-talet så hände det att man portmålade till och med stålsegelfartyg. Och lite spefullt brukar man också säga här i Finland att när en skeppsredare då på 50-60-talet portmålade sitt fartyg, så var det ju ofta för att redan i fråga hade blivit utnämnd till kommerseråd, och då måste han ju bli lite finare än de andra, så då målade han kanonportar på sin båt. Ja, som avslutning på det här turbulenta 1700-talet, som vi ju faktiskt har skummat igenom ganska ordentligt, för det hände ju mycket, så står vi nu vid gamla, den äldsta begravningsplatsen i Kristinestad. Och här bakom mig har jag ju Främdelings gravkapell. Här är ju flera av de här gravkapellen. Men här är också många gravar runt om kyrkan, och under kyrkgolvet till och med finns det tydligen en och annan kvarlämnad. Men här skulle ha kunnat finnas en väldigt intressant person, nämligen Johan Öhman. Han är väl, tycker jag, den Kristinestadsbo som har det intressantaste ödet. Vi vet inte så mycket om honom, men Lilly Nysten, som var dotter till Herman Hjulman, hon skrev en serie artiklar på 1940-talet. Jag tror att de kom ut 1949. Om sjökaptenerna här i stan, och hon nämner då Henrik Öhman. Henrik Öhman hade en son som hette Johan, och vi vet inte när Johan var född, men det borde vara omkring 1770-1780. Hur som helst, den Johan, han hamnade hos en pascha. Lilly säger att antingen paschan i Tripoli eller Tunis, men jag är ganska säker på att det var Tripoli. Och han stannade godvilligt kvar där, står det. Hon har hämtat sina uppgifter ur Genos. Frågan är bara, hur kom han dit? Och eftersom det står skrivet på det viset, så tyder det på att det också var andra som var kvar i Tripoli. Jag skulle tro att det här nu handlar om ett fartyg där Johan har varit besättningsman, som har förts in till Tripoli, men som då har tillåtits lämna stan. Då stannar Johan kvar, och han konverterar till islam. Han blir muhammedan. Han antar namnet Mohammed El-Swidi. Och det står om honom att han var mycket älskad av folket för sin ärlighet och godhet. Men samtidigt var han en duktig krigsman. Så han utgör ju ett väldigt intressant öde i den här stans historia. Tydligen kom han tillbaka till Finland, för det heter att han blev begravd i Helsingfors. Och vi har faktiskt försökt hitta hans grav, men inte lyckats med det. Den borde vara från omkring 1830 någon gång, skulle jag gissa. Den som var pascha på den tiden, han hette Yusuf Karamanli, och han regerade under ganska lång tid. Och det är ju ganska troligt att det är just till honom som det här nu ska relateras. Han var nog ganska grym, för han lät faktiskt avrätta nästan en hel folkstam som hette Al-Jawasi. Och troligen under den här tiden när Johan var där nere, så lät han avrätta 10 000 personer.
Och det är ju ganska enormt. Och tanken svindlar, var Johan verkligen med om det här? Det får vi väl aldrig veta. Men den som kan läsa arabiska kanske kan hitta i källorna någon gång i framtiden vad vår Johan Öhman var med om.